På samma plats där den nuvarande kyrkan i Ingelstorp ligger idag fanns tidigare en romansk stenkyrka från tidig medeltid, som på 1800-talet ansågs för liten för den då växande befolkningen Porten. Den nya kyrkan ritades av arkitekten och viceprofessorn vid Konstakademin Albert Törnqvist och byggdes på 1870-talet utanpå den gamla. Murdelar från den medeltida kyrkans torn finns bevarat i nuvarande tornet. När man rev den gamla kyrkan togs gravstenar om hand av de anhöriga varav en del flyttade hem stenarna till sina trädgårdar och några använde dem som trappsten. I kyrkan finns dock några stenar bevarade. Bland annat finner vi i vapenhuset en gravvård huggen i sandsten från 1738 över magister Petrus Prael. Över ingångsdörren till kyrkorummet sitter en ängel som ursprungligen var placerad på överstycket till den gamla altaruppsatsen. Den är en av ett par som flankerade Kristus med korsfanan. Och längst bak i kyrkan finner vi också en del andra föremål från den gamla kyrkan, som predikstolen. Den är kanske från slutet av 1500-talet eller möjligen från början eller mitten av 1600-talet. Från samma tid är läktarbröstningarna. En del av den gamla altaruppsatsen finns på norra sidan av ingångsdörren längst bak i kyrkorummet. Uppsatsen är tillverkad 1739 av Mattias Renberg från Ystad och är en av förmodligen 13 nästan likadana altaruppsatser som han lät tillverka. Här avbildas Kristus på korset flankerade av de båda rövarna. Överstycket till uppsatsen finns över den södra ingångsdörren. Texten lyder ”Jag är uppståndelsen och livet” ”Den som tror på mig ska leva, om han är död.” Även på norra långhusväggen finns skulpturer som kommer från den gamla altaruppsatsen. Vi ser Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Karl XIs vapen är från slutet av 1600-talet och placerades i många skånska kyrkor för att påminna om att nu var det Sverige och landets kung som styrde över landsändan. Dopfunten av sandsten är från 1200-talet och kommer alltså också den från den gamla kyrkan. Den utsmyckad med bladrankor och lejon på foten. Den vita Kristusskulpturen framme vid altaret är en kopia av den dansk-isländske skulptören Bertel Thorvaldsens berömda och ofta reproducerade skulptur Kristus Tröstaren. Originalet står i Köpenhamns domkyrka. En skröna berättar att Thorvaldsen modellerade Kristus med uppsträckta armar. Den mjuka leran gjorde att armarna och huvudet sjönk under natten och det var så lermodellen såg ut när medarbetarna tidigt på morgonen skapade en gipskopia av leroriginalet. När Bertel Thorvaldsen senare på dagen fick se skulpturen orkade han inte göra om jobbet. Men... Äh, detta är bara en skröna. Thorvaldsen ville att hans Christus skulptur skulle se ut just så här. Originalet är för i marmor.